superlastbilen. Hej Hector, hej Francis. Ska ni lyfta upp den där containern med medicin och ta med den till Amber på sjukhuset, Hector? Wow, det måste vara jättemycket medicin inuti. Är ni säkra på att ni kommer att kunna lyfta den? Ja, jag antar att ni inte vet förrän ni har försökt. Håll den stilla, Hector. Ta det lugnt och försiktigt. Försiktigt. Jösses, den där containern rör sig ganska mycket. Se upp! Hector, är du okej? Oroa dig inte, Hector. Vi ska skaffa hjälp. Du har rätt, Francis. Det här är ett jobb för superlastbilen. Det är någon i Bilköping som behöver din hjälp, superlastbilen. Wow! Du är i din grotta, redo att förvandla dig. Det finns så många fordon som du skulle kunna förvandla dig till, Carl. Men jag är säker på att du vet vilken som behövs för att klara av det här jobbet. Det är dags att lyfta sig på lastbilen. Hur är det med dig, Hector? Kan du vänta här en liten stund medan superlastbilen levererar medicinen? Wow, superlastbilen. Du är så stark. Hej Amber, här är medicinen som du har väntat på. Vi behöver skynda oss tillbaka till Hector. Han har varit med om en olycka och behöver plåstras om så fort som möjligt. Kan du hjälpa till med det när vi kommer tillbaka? Ja? Okej, Hector. Dags att ta med dig till sjukhuset. Oroa dig inte, Hector. Amber väntar vid sjukhuset för att hjälpa till. Vi ska åka till sjukhuset, Francis. Tack för att du kallade på superlastbilen. Här är Hector, Amber. Han mår inte alls bra. Mm.
Oroa dig inte, Hector. Det här kommer göra att du känner dig bättre. Så där. Du kommer att vara uppe i luften igen på nolltid. Tack, superlastbilen, för att du levererade medicinen till Amber så att hon kunde hjälpa Hector. Hej då, allihopa. Vi ses nästa gång. Förvandlingslastbilen Carl! Hej Gary, vad är det som har hänt? Åh, du har fått punktering. Vad ska du göra nu? Du måste göra klart jobbet idag. Oroa dig inte Gary, vi kan få förvandlingslastbilen Carl att täcka upp för dig idag. Han kommer att kunna hjälpa dig. Härligt, jag ska leta reda på Carl. Du Carl, sopbilen Gary behöver hjälp. Kan du komma? Kanon, nu åker vi. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Carl? Självklart! En sopbil! Dags att förvandla Carl! Carl, förvandla dig! Perfekt, Carl. Nu ska vi bara hitta Gary. Titta, Carl. Sopbilen Gary väntar på oss. Carl är här för att hjälpa dig, Gary. Kanon! Dags att börja jobba! Perfekt! Dags för soporna att tömmas i containern. Kanon! Kanon, bra jobbat Carl. Vi har bara en sopcontainer kvar. Jättebra jobbat Carl. Ja, precis så! Perfekt!
Så där, uppdraget är slutfört. Du räddade dagen åt Gary. Tack så hemskt mycket, Carl. Nu är det dags att åka hem. Hej då, Carl. Vi ses senare. Hej då, Gary.